Ni får roa er. Ja, just det. Så jag säger att ni kommer med cykeln här. Ja. Finns också African kläder. Det är inte Afrika kläder. Ja, det är säkert på andra våningen. Andra våningen där uppe, trappan upp. Aha, uppe. Ja, Afrika. Vi ska gå och titta. Ja, jag måste gå till också. Ja, så ni har haft den vanliga. African. Afrika. Somalien? Nej. Det finns en